Mod står, ja, dels namnet så står mod för mer organdonation, vilket är det vi jobbar för. Men det står också mot en ambition att ingen ska behöva dö i väntan på organ. Och vi står för en förändring, att vi vill förbättra hur vi jobbar med organdonation i Sverige. Och det är det vi jobbar med och det är det vi försöker åstadkomma. För 12 år sedan så fick jag en ny njure. Så att jag lever idag tack vare en organtransplantation. Det var tack vare att jag själv insåg behovet när man står på väntelista, vad det innebär att vänta på ett nytt liv. Och sen få chansen faktiskt att bli transplanterad. Och få den förståelsen för vad det innebär att leva och vilket fantastiskt liv man kan leva efter en transplantation. Som gjorde att jag engagerade mig i frågan. För det var någonting som jag inte... Det var en fråga som inte fanns liksom närvarande hos mig när jag var yngre. När Marta och jag startade MOD så sa vi att om det kan vara så att vi hjälper en person på väntelistan så är det värt att satsa på det här. Och vi känner att vi har varit med och hjälpt till ganska mycket med att förändra hur man ser på hela frågan i Sverige. Vi har nått ut på ett sätt som man aldrig lyckats med tidigare. Brett, på ett personligt, på ett emotionellt sätt så att man förstår vad organdonation handlar om. Att organdonation räddar liv. Och vi försöker ta en fråga som är ganska komplex och förenkla den och förklara den och liksom få en djupad förståelse för den. När vi grundade MOD så avled ungefär en person i veckan i väntan på organ. Och det är ungefär en person i veckan för mycket, anser vi. För vi har en situation i Sverige där det inte skulle behövas om man kunde se över hur systemet fungerar. Ja, men MOD är ju en viktig plattform just för att vi är röstbärare, tror jag. Vi representerar de som inte kanske har en röst kring den här frågan och försöker lyfta fram den och göra det på ett emotionellt sätt. Göra det på ett trovärdigt sätt och försöka liksom, ja men än en gång, ta den här komplexa frågan, för det är en komplex fråga. Det finns så många olika lager på frågan som man egentligen inte vi kände till när vi startade. Och liksom vi vill dela med oss av den liksom egna resan som vi själva gjort och den förståelsen som vi har fått med många, många, många fler. Organdonation är en sån fråga som drabbar oss alla. Vi kommer alla behöva ta ställning till om vi ska bli organdonator. För vi kommer alla att avlida någon gång. Men det är fler som transplanteras idag än bara för 10 år sedan. Så att vi ser en positiv utveckling. Och framförallt så har vi jobbat mycket då med att förändra lagstiftningen. För att få till de förutsättningarna som behövs i Sverige. Och där står vi just nu inför en ny lagrådsremiss. Som kommer innebära att vi kommer kunna dubblera antalet donatorer inom kort i Sverige. Och då har vi liksom en jättestor förutsättning att komma ikapp de länder som ligger före oss. Och kunna implementera sättet som man jobbar i andra länder, även här i Sverige. Och på så sätt så skulle vi kunna bli bättre på att respektera viljan. Den väldigt höga viljan, donationsviljan som finns i Sverige. Och då har vi skiftat fokus lite mer mot att jobba mer mot sjukvårdspersonal som jobbar på intensivvården. De donationsansvariga, läkarna och sjuksköterskorna. Och ställt oss frågan... Hur kan vi hjälpa er i ert arbete? Vad behöver ni för stöd? Och vi har liksom hamnat i att vi kan ta fram material som de behöver. För det är svårt att vara en donationsansvarig läkare. Se ett behov att vi skulle behöva en broschyr att ge till de anhöriga vid dödsögonblicket. För vi har inte en sån broschyr som fungerar. Och då har vi kunnat liksom bistå med att ta fram en sån med deras hjälp. Vi har aldrig varit en sån situation, men de kan ta fram vilket innehåll de har och så ser vi till att det blir av för att underlätta helt enkelt i det samtalet som handlar om någonting väldigt tragiskt, att någon har gått bort och man ställer sig frågan om deras nära och kära vill bli organdonator. Och sen den tredje fasen som vi har gått in i, det är att jobba mer mot politikerna, det vill säga de politikerna som ska fatta de beslut och ändra lagstiftningen för hur man jobbar med organdonation. De har också behövt sätta sig in i frågan och få en djupare förståelse för vad är det som behövs och varför och hur jämförs man med andra länder
och bara funnits där som ett bollplank och en resurs och besvara de frågor som dyker upp den vägen. Så vi har liksom gått från, liksom vi har jobbat i de tre områdena kan man säga, allmänheten, sjukvården och sen med beslutsfattare och politiker. Och liksom med en tonvikt nu sista tiden mer och mer mot beslutsfattarna. Ja, men strukturen hos Modum, den fanns inte, höll jag på att säga, utan det var jag och Marta som kände att vi ville försöka göra någonting. Och vi hade ett mål. Målet var att vi ska försöka göra det vi kan för att hjälpa dem på väntelistan. Och vi har alltid försökt att utvärdera, för vi har inte haft några resurser, vi hade inga pengar, vi hade liksom ingenting, vi hade ingen organisation eller något egentligen i början. Utan då har vi alltid försökt säga så här, men vad kan göra mest skillnad för dem på väntelistan? Och sen i takt med att vi hade mer och mer samtal med politikerna så kände jag att vi behöver organisera det här nätverket som vi hade med kunniga personer. Och då startade vi någonting som kallas för professionella rådet. Där vi haft möten 2-3 gånger per år. Där vi har kunnat stämma av viktiga frågor och känna av att vi ligger rätt. Är det här rätt prioriteringar? För än en gång så är man en liten organisation med få resurser, så det är jätteviktigt att man jobbar effektivt. Och vad är det som är viktigast för frågan just nu? Och då har vi kunnat stämma av det med de som är mest kunniga i branschen. För att liksom se att vi inte hamnar fel både i budskap eller hur man jobbar eller vad man prioriterar. Mode är som en plattform snarare än en organisation. Eller vi är ett nätverk. Det är liksom, vi är en organisation. Men det vi gör är att liksom mobilisera och hjälpa till att få andra och också göra. För hade det bara varit det vi gjorde själva så hade vi aldrig blivit så stora som vi är idag.